Ja, det är den. Gasoline. Gasoline, ja. Ja, Mand Gasoline låter om en computer, ja. Computer game. Skål. Play computer game, ja. Kan inte hela. Was wollen wir trinken? 7 Tage lang, was wollen wir trinken? Es wird genug für alle sein. Alle sein. Wir trinken zusammen. Wir trinken zusammen. Ist allein. Ja. Jag hade en norsk i min grupp på fritidsläger. Jag hade en norrman. Danska, tyska, spanska. Jag hade en norrman när jag gick fritidsläger. Jag var gruppledare. Hette han Adrian. Adrian? På avstånd så hör man mamman så. Adrian! Eller hur fan låter norrmän? Hur låter de nu? Adrian? Adrian? Ja, så hör man det över hela läktaren. Adrian! Adrian! Så shit. Han fan vad grym han var. Han var så jävla grym. Han lyssnade på Rammstein och sånt. Kunde sjunga dem utantill. Du hast mich gefragt. Fan vad grym han var. Så bara, vad är sexy på norska? Så sa han pen. Pen, jag bara vadå? Pen.